Claes Hallberg rankas som en av världens bästa talare och har föreläst i över 20 år. Vi är så glada för att kunna kalla dig vår funderingskompis. Ja, här nyhetsmorgon. Härligt, jag är också jätteglad. Det är kul att komma hit och fundera lite. Ja. Ja. Vad ska du fundera över idag? Ja, men jag tänkte, tanken nu är ju lite att fundera på det här med hur vi påverkas av nyheter och vad vi kan göra för att liksom vara mer resursstarka. Så jag tänkte faktiskt göra en liten sån, även bak inför kommande uppdykningar här, så tänkte jag bara påminna oss om att vi är ju evolutionärt programmerade uppenbart för att se faror. Mm. Och det här är ju jättebra. Alltså, det är ju superbra för den mänskliga, liksom hela, för alla människor att vi har haft den förmågan. För att, till exempel då, tänker jag, om vi tar mig som exempel och så säger vi Claes Hallberg för 10 000 år sedan gick omkring någonstans och så dök upp en blomma. Så, va? Och så tänkte jag, åh vilken fin blomma. Och så kanske också dök upp en tiger. Då kommer ju Claes Hallberg liksom, urtidsklas kommer ju bara inte se blomman utan fara, tiger. Fara. Då är det fight or flight och det händer lite grejer i hjärnan. Man får kortisol, adrenalin och allt möjligt och bara vräker ur sig. Jättebra grej så att jag inte blir uppäten av tigern. Och det här är ju bra även idag, tänker jag. Så när jag går ut på gatan så kommer en bil och så bara, aktar mig. Eller när jag bor i Nacka då, och där har vi en annan farlig grej. Vi har män i trikå som kommer, så att, kommer 75-20 timmen ner för backen. Och jag och barnen har haft nytta många gånger av det här systemet. För att de har ju bäst trener av titan och ska stå rekordet in till stan, va? Det är många som känner igen den. Jag tror det. Oh, förlåt, inte alla män. Men i alla fall. Och även med höjder. Om man är ute och går och så kommer ett stup så blir man lite så här, wow, så va? Så, jättebra grej det här. Mm. Det är bara det att det är också lurigt för att det tycks vara så att vi människor inte kan, vi kan inte sortera hot som är långt bort och abstrakta. Kan inte vi skilja från hot som är tigrar som är närvarande just nu. Så därför innebär det, om vi tar en hund till exempel. Du tar en hund och du tar dem för en hund så här, hallå. Försök få hund uppsätt så att det är inflation eller elkris eller du vet, nu är det räntan gått upp och hunden bara okej. Okay. Det är en orm som är löst på Skansen och hunden bara, är ormen här? Nej, nej inte här, den är på Skansen. Ja, får en kaka? Det ska vi leka? Alltså, men vi människor, vi kan ju gå runt liksom och då är det så bra för det är som att stenåldersklas där kunde ha en spejare då, på andra sidan berget som bara kollar 100 tigrar på andra sidan berget som bara springer hem och bara 100 tigrar, då kan vi förbereda oss i stammen eller byn så här, nu kommer det svinbra grej har vi överlevt på. Det är bara det att nu har vi ju spejare överallt. Alltså, nu har vi ju nya smålandsspejarna. Vi har ju SVT-spejarna, vi har DN-spejarna, vi har Aftonbladet-spejarna. Vi har också sådana här egna, du vet det här, vi har vi som bor i Eksjö, vi som bor i Alvik. Och så är det, ligger ut på så här, jag tänker någon av er i en reklampaus och så här går in och så, vi som bor i Alvik, du vet bara, mystisk bil i Alvik, bara, Så att, det är ju risk för att vi hamnar i en situation där det blir tigrar överallt för oss. Och då får vi ju det här samma typ av stresspåslag som vi hade när vi ska hoppa undan för tigern, får vi liksom dagarna i ända. Så. Och det här är ju en liten, det är det jag vill fundera lite kring idag. Hur ska vi förhålla oss till det här liksom? Ja, men då har jag en fråga. För varje tiger här kanske fortfarande har en bra varning till oss som vill varna åt oss. Jag borde väl ändå kunna sortera dem då. Att inte gå igång på varje rop från tigern. Och det är det jag tänker, min fundering idag, det är så här, hur, man får inte bara heller bli arg på media som tapetserar med negativa nyheter. Det finns mycket gnäll över och som jag också kommer att vara kritisk mot framöver här. Utan man måste ju också se sin egen inblandning då. Men om jag bara tar ett exempel där på tigrar som är lite mer konkret då. Så när det här kom, apkopparna, jag vet inte hur det var för er. Men jag minns hur jag satt i bilen och hörde på Sveriges Radio. Och just det här med att det ska bli klassat som allmänfarlig sjukdom. Jag bara kände nej. För då hade, man hade liksom svedd hud efter all virusoro också. Mm. Och kände så bara, Och sen fick man ju läsa med en sexuellt överförbar sjukdom. Så kommer det inte vara ett problem på ICA till exempel. Alltså det lugnar sig lite. Och där tänker jag, just där apropå det egna ansvaret då. Kanske är det så att man faktiskt behöver ta för vana och andas lite när man hör någonting hemskt.
så att man inte drar igång hela det här orosångest fight or flight systemet. För det menar du, det mår vi inte bra av. Det är bra till viss del, men vi kan inte alltid vara där uppe och oroa oss för allt. Det är uppenbart att det är att det inte vi mår bra av det. Och då kommer vi till, om vi tar min fundering här då, vad är det jag vill fundera på? Så är det ju det som min första fundering här handlar om, att jag tror jag som individ behöver ju då ta mig en fundera på hur ser mitt sånt här tigersystem ut? Mm. Alltså hur många Facebookgrupper är jag med i? Hur mycket nyheter konsumerar jag? Hur ser min, för vi ska ju komma ihåg att den algoritmiska logiken här, både den redaktionella logiken, alltså om det är så att rädsla, att vi är evolutionärt programmerade att vara rädda för tigrar, att det då är effektivare än vår programmering för att upptäcka blommor. Då bör man inte vara cyniker för att konstatera att det är klart, då finns det någon som tjänar pengar på att liksom mata ut rädsla. Och därför tänker jag den här, jag tror faktiskt att media, för vårt samhälles skull, så kommer media att behöva vara ännu mer noggranna så att man inte göder alarmism. Det är svårt att hålla de tigrarna ifrån sig. Tänk till exempel, vi har pratat om bältros idag. Om jag sitter hemma och googlar bältros, så dyker det säkert upp reklam för bältrosvaccin. Och då kanske den tigen kommer ännu närmare, fast den egentligen är superlångt bort. Och här är det är ny, just precis det där är ju en ny situation för oss, som jag tänker. Alltså därför är det bra om vi pratar om det ofta. Anders Hansson har varit ute och pratat jättemycket om det här, många andra. Jag tänker att eran doktor här har säkert pratat om det här också i olika sammanhang, hur vi ska se till att inte liksom ryckas med för mycket då av det här. För jag tänker, det var ju folk som har hört av sig här som bor 20 mil från Stockholm, som är oroliga att ormen ska dyka upp och bita dem i arslet när de går på toa. Va? Och det är klart att där måste man ju jobba själv då. Så det är ju verkligen det här dubbla. Att jag måste tänka efter själv innan jag bara, bältrosen kommer och det var. Samtidigt som jag behöver, och då tror jag att jag behöver kanske, jag behöver då både liksom sortera lite i mitt inflöde av media och kanske kvotera in lite blommor, tänker jag. Alltså att jag bestämmer för att jag måste hitta sånt som faktiskt... Ljuspunkter, eller? Ljuspunkter, goda nyheter. Ni är bra på det på Nyhetsmorgon, tycker jag. Ni väver in. Men det viktiga där, om jag tar den sista punkten här, så ser både utmaningar och resurser, så tänker jag att för att det ska bli hälsosamt och långsiktigt och konstruktivt och på riktigt, så handlar det ju om att när jag pratar om kvotera in blommor, så menar inte jag bara så att man ska tänka, ja, det är krig i världen, men titta vilka vackra höstlöv. Det är också viktigt. Men kanske ännu mer om jag tänker att man hittar det som fler överlever cancer än någonsin tidigare. Till exempel. Det är ju svindåligt att folk får cancer överhuvudtaget. Mm. Men det är ändå viktigt att se att det är fler som överlever, tänker jag. Och då tänkte jag liksom runda av med en inkvoterad ändå, för att landa in obestridligt positiv nyhet här nu. Så tänker jag så här, det här tycker jag är så otroligt coolt. Det här är sen millennieskiftet. På 20 års tid har medellivslängden i Afrika ökat. Medellivslängden ökat med 10 år. Det är ju otroligt bra. Faktiskt. Det hör vi sällan om, den här typen av grejer. Det är ju fantastiskt. Ja, men alltså, och sånt här, tror fler överlever cancer, vi blir äldre, vi är friskare. Du vet, 18% ström sparade vi, eller el sparade vi i september. Det finns massor med grejer som man behöver krydda. Det är verkligen en liten bukett med blommor som vi får här i slutet. Men det finns en liten catch här också. För den coola grejen med det här är ju att den har ökat från 46 till 56. Ja. Medelåldern här är 83. Så vi har ändå rätt lång väg att gå. Så det gäller att, trots att vi också ser det positiva, får vi kavla upp ärmarna. Det kan bli fler och köra. Så är det. Tack så mycket, Claes. Tack så mycket. Vi kör vidare.